morgon och välkomna till mitt kök denna härliga måndag. Måndag innebär ny vecka, nya tag och nya recept, vilket gör mig alldeles överlycklig. Och idag ska vi göra linsbiffar, så det blir veggie-måndag idag. Då gör vi linsbiffar, men vi ska också ha grönkål som vi ska steka, vi ska ha kikärtor, vi ska ha hetta och styrka från sambal och elek, massa andra goda grejer i också. Men det vi börjar med är att vi hackar ner grönkålen så att den får plats i stekpannan. Repa grönkålen, alltså dra av bladen från stammen. Den blir träig och inte rolig hur du än bär dig åt. Sen ska vi finhacka den, steka den i olivolja tills den blir mjuk men inte brynt. Medan grönkålen står där borta och fräser färdigt så hackar jag löken lite grovt. Och det behöver ju verkligen inte vara snyggt, för det ska ju ändå bara mala sönder i mixern. Löken tillsammans med vitlök, persilja, kikärtor, färdiga linser på burk och grönkålen ska vi börja med att ha ner i mixern och mala sönder. Här har vi spiskummin och koriander torkade. Doftar magiskt. Det kommer jag i tillsammans med sambal och elek. Sen kör jag detta tills det blir en ganska torr massa men ändå jämn. Då kan ni tänka, hur ska jag forma biffar av det här? Men sen kommer vi i ägg, mandelmjöl för att binda ihop det hela. Och om det behövs, ett uns vatten. Ja, men det här ser ju helt magiskt ut. Fin konsistens. Det doftar nästan lite som falafel faktiskt. Och nu känner jag mig som Malmöbo alldeles hemma ju. Magiskt. Nu ska vi forma biffar av det här. Med hjälp av lite kallt vatten i händerna så fastnar de inte. Precis som när man gör köttbullar. Jag hade mandelmjöl här och det tycker jag är ganska bra. För att då blir det glutenfritt. Och då kan ju alla vara med. Man behöver inte jobba så där jättemycket när man ska forma de här biffarna, för smeten är ganska lös och den faller mellan händerna på en. Vi steker dem ungefär 3 minuter på varje sida, vänder dem försiktigt, så hoppas vi på en riktigt krispig och fin yta. Till det här kommer jag servera kokt ris, som det är. Och en krispig sallad, romansallad och tunt hyvlad morot. De kommer få bada runt lite grann med en yoghurt och citrondressing som blir perfekt till de djupa härliga smakerna i biffarna. En skiva citron. Pressa den över biffarna så får du den där lilla extra stunsen i den här perfekta veggie-måndagsrätten. Receptet hittar du naturligtvis på mittkök.se som vanligt. Och imorgon kommer Tommy Myllymäki hit och ska laga sesampanerad lax, vilket låter fantastiskt gott. Så ha nu en riktigt fantastisk dag!